Registreringar är ett praktiskt verktyg när dina studenter ska välja mellan ett antal givna alternativ. Till exempel välja en handledningstid, välja en laborationstid eller som i mitt exempel välja ett studiebesök. Du lägger upp en registrering precis som vanligt genom att öppna mappen där du vill ha den och klicka på Lägg till-knappen i mappen. Och en bit ner så väljer du Registreringar. Där, Registrering. Här uppe klickar du för att skriva en rubrik för registreringen och sen på den gröna bocken för att bekräfta. Du kan skriva en kort beskrivning vad det gäller och sen skriver du in alternativen här nere. Och behövs det fler rader så klickar du på Lägg till nytt alternativ. Om det finns ett begränsat antal platser för varje alternativ så fyller du i dem här ute i kanten. Och i det här fallet är det ett alternativ man ska kunna välja. Det kan vara ganska praktiskt vid sådana här valsituationer att studenterna kan se vad de andra har valt. Jag ställer in en tidsgräns för när man senast ska ha valt. Genom att klicka på kalendern och välja ett datum. Och det kan också vara väldigt praktiskt att ställa in att deltagarna ska kunna redigera sina val. Och det är obligatoriskt att välja. Och sen klickar jag på spara. Och för en student ser det ut så här. Observera att registreringen inte syns under uppgifter. Så det är en väldigt bra idé för dig som lärare att skriva någonting på anslagstavlan om var registreringen finns. Men den här studenten vet att den ligger i mappen för Neurogrammer så hon öppnar den och klickar på registreringen. Om hon vill så kan hon klicka på fliken Registreringar för att se vad kurskamraterna har valt. Och när studenten gör sitt val så klickar hon på knappen Registrera och får veta hur många platser det finns kvar på de olika tillfällena. Och det fanns faktiskt en plats kvar på tisdag eftermiddag och den vill hon ha. Och då ändras sidan för studenten och hon ser vad det är hon har valt. Och i och med att jag tillät att deltagarna får lov att ändra sina val så kan hon också byta innan tiden har gått ut. För mig som lärare ser det ut så här att jag går in på fliken Registreringar. Och då kan jag också precis som studenten bara öppna och se vem som har valt vad. Jag kan också se att det är två studenter som inte har valt. Och om det nu är så att tiden har gått ut så kan det vara praktiskt att jag som lärare fördelar in dem i en grupp. Så det gör jag. Jag markerar dem och väljer att registrera dem. De får vara på tisdag förmiddag där det finns platser kvar. Och som du ser finns det också en knapp där jag kan välja och få upp en lista i Excel som visar precis vem som har valt vilket alternativ.